Välkomna till Spelsvin! Det är jag som är Chris. Det är jag som är Hansson. Och det är jag som är Jocke. Och innan vi pratar om Embracers stora bila som faller genom världen, jag vet inte om den faller genom världen, men den gör ju saker i alla fall, innan vi pratar om ett rykande inaktuellt Playstation showcase eller vad tusan det heter som kommer att ha varit när det här avsnittet sänds. Men det skiter vi i. Vi kommer ändå spekulera och prata kring det. När jag förhör de här herrarna på saker genom tiderna. Ja, de är inte beredda på det, men de kommer märka det snart. Innan allt det så är det såklart dags för Vindstam och veckans retrospel. Hallå, det är ju Super Bowl om en vecka lite drygt. Och därför ska vi spela TV Sports Football. Inkomplet. Attack. Attans! Touchdown. Riktigt svårt spel där. Interception! Ja, närmare än så där kommer jag nog inte. Riktigt bra spel, men sjukt svårt. Ja ni? när ni tänker på sportfranchises, vad tänker ni på i första hand då? Uh, Elitserien 94. Åh! Oh, Elitserien 94, och det är ju utvecklat <laughs> av då? EA Games. Precis. Är det, även... everything. <laughs> är det även EA du går till, Hansson? Uh, ja, jag tänker på Fifa de här, NHL och allt det och det kanske är några som är som jag och Windstam som ändå tänker på TV Sports-franchisen. Har ni ens hört talas om TV Sports-franchisen? Nej. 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 Jag ska säga så här, det är bland de bästa sportspelen innan EA blev den tunga spelaren på Kartan! Kan man vara tung på en karta? Det inte fan. Men jag rekommenderar TV-sports-fotboll som Vinstam i dessa Super Bowl-tider visade oss. Men jag tycker också att det är lika svårt som han tycker att det är. Men tv sports Boxing ett av de mest fantastiska boxningsspelen som någonsin gjorts. Otroligt djupt! Sök upp det på YouTube och, och sitt och var chockade över magiskt boxningsspel. Ja, ja. nog om det. Har ni hört att Embracer går så hårt med bilan till att de blir uppringda av Dagens Industri av alla tidskrifter? Har ni hört om deras senaste cancellationer av spel? Eh, de, det var väl A Idols Montreal va, som de kickade folk ifrån? Jajamän. Och vad fick det för följder för spelvärlden? Eh, deras DSX-spel lades ner. Ja, och vad har ni för eh, relation till denna Warren Spector-franchise? För visst är det väl han som har gjort dem? Jag har att det är det. Mm, ja, det var han som drog igång det i alla fall. Så jag Exakt. vet jag inte när han, när han hoppade av. Det vart ju ett gäng av de där DOSX-spelen. Han var garanterat inte inblandad i, i de här nya tappningarna. Nej, exakt, exakt! Han var väl med och nej. utvecklade det första. <kör> jag har ju väldigt kärt eh, minne i Human Revolution. Det tyckte jag var ruggigt bra, som kom till Xbox 360. Mm. Och Playstation 3 dessutom va? Mm. Mm. Ja, nej men det gillade jag skarpt. Riktigt, riktigt kul var det. Det är bara mm. det jag har kört också. Det är det första av mm. de här nya va? Ja, exakt. Det är samma här, det är min enda relation till dem. Samt att jag hörde de här mytomspunna bubblandena om det här Deus Ex som var alla spel i ett på något vis. Så det var en levande värld. Och så såg jag folk spela det och tyckte, vad fan är det där? Det såg, såg ut som skräp. Ja. Men, ja, men Human Revolution var ju ett omtag. Framförallt så hade det ju extremt lockande trailers, vill jag minnas lockande att jag köpte det, spelade det och i och med att jag inte likt Jocke är ett stort fan av metal gear så tror jag att jag föll av. Det hade lite såhär metal gear tendenser, cinematiskt på samma sätt och lite kändes lite lika som när jag spelade det jag spelat av metal gear solid 4 i kontrollerna. Kanske inte så mycket mer än det, men hur själva, hur han Jensen styrdes när han gick. Men du, mm. du har det de kärt, Human Revolution, Jocke. Va, hur känner du kring Human Revolution då, Hansson? Du hade ju också spelare, det lät det som. Äh, ja, men jag körde aldrig klart det, vill jag minnas. Jag tyckte det var svårt. Jag, jag vet, jag är för dålig på det här spelet. <laughs> <laughs> körde du igenom hela det, Jocke? Jag tror till och med att jag körde det alltså, faktiskt två eller tre gånger. Det fanns ju olika slut på det Ja, jag var faktiskt uppslukad. Det där är nästan ett topp tio-spel för mig. Jag gillar det där som bara den. Nu har jag inte Gud. gått tillbaka till och kört det på länge, men jag kommer ihåg att jag tyckte att det var, på namnet av revolutionerande på många sätt. Alltså, <laughs> även om det inte kom på kanske någonting nytt, men just fps varianter på att smyga omkring, likt typ äh, äh, de här gamla, vad heter det då, bandit? Nej. FIF tack. Den varianten, liksom fast i sci-fi miljö. Då. Och sen med alla implantat och hur det växlade till tredje person när du, när du ställde dig vid hörn och sådana grejer. Um, nej men Jag gillade det verkligen. Tyckte de satte den världen brutalt bra. Nu vill jag, vad heter det så här? gå ut på en lem, tänkte jag säga, men det gör man ju inte. Man gör det på engelska, man gör det inte på svenska, men jag, jag gör väl det. Jag vandrar ut på en lem och kastar ut, är det inte Warren Spector som ligger bakom FIF också? Oh, jag vågar inte där ja. Nej, men den lämmen kliver jag ut på, så får väl folk döda mig för det. Men... Okej, men eftersom det här då är ett topp 10 spel ever typ för dig, hur kommer det sig att du inte håller? För det kom ju en uppföljare till det här några år M senare. Mankind divided. Ja. Exakt. Var inte det lika bra? Nej, det var inte lika bra. Det var det. det tappade in på precis samma som, som Human Revolution, men det hade liksom inte. Dels så kan det ju ha att göra med att det var en uppföljare att man var lite mer förberedd och förväntningarna var kanske höga. Mm. Eh, men det hade liksom inte samma knivskarpa story, tyckte jag. Och det... Jag vet, jag körde det kanske tio timmar, så jag gav det ju ett bra försök, tyckte mm. liksom. Men nej, jag var inte alls fångad där. Jag la ner det. Ja, så kan det vara. De får ju oftast... Det är lite mer friktion att ge sig in i en uppföljare som inte innoverar på något. Det är ju lika, vad det, många som kände lika, om vi tar moderna franchises, som hade liksom samma så här krypande känsla när det kommer till Horizon Forbidden West, till God of War Ragnarok, till Last of Us Part 2. Man ser mer fel då, ögonen är mer vakna. Men det är väl lika Tears of the Kingdom. Hur mycket fantastiskt det spelet än må vara så var det inte en lika stor bomb när det släpptes, bara för att Breath of the Wild hade briserat några år tidigare. Mm. Nej, men det är väl det att de tappar den där nyskapande. Det är inte liksom, det är inte som Pal World som kom för några veckor sedan som gjorde Tack så mycket och nytt och lov. fantastiskt. Har ni hört det senaste kring Pal World? Att de ändå har ruskat liv i några advokater där borta i Japan? Lassa ska de, de ska köra på någon stämning, Nintendo? Eller vad heter det, de... Kommer jag inte ihåg. Vad, heter, vad heter de? Pokémon... Po po ja, Pokémon Company, Game Freak och Nintendo. Det är ju en salig blandning vilka det är som är med och gör det. Eh, de som är argast verkar ju vara Pokémon Company. Har ni? Du Jocke har ju inte läst deras pressrelease förstår jag eftersom det kommer som en nyhet. Du då Hansson? Har du läst deras pressrelease? Eh, inte pressreleaser, men det lät ungefär som när jag har sett folk prata om att, att Nintendo håller ett öga på Palworld ungefär att de. De vet om att de finns och. Funderar på om, om de kanske ska göra något eller inte, men de har sagt att de faktiskt ska stämma dem eller vad heter det? När de, eh, Skicka sådana Season the sist eller vad det heter. Nej, precis. Men det som är finast, tycker jag, det är språket i den här pressreleasen. För först och främst så vägrar de ju att nämna Palworld vid namn. Det finns ett spel av en annan utvecklare som eventuellt kan påminna lite om Pokémon. Vi vet. Ungefär så säger de. Men de nämner det definitivt inte vid namn. Och sen så pratar de om deras Pokémon som om de är levande andandes tingest och hur de värnar om varje enskild Pokémon och att det ska finnas rättvisa för dessa varje enskilda Pokémon. Vilket jag tycker är både lite skrämmande men också lite fint. jag tycker det är lite mysigt ja, att, ja. att de bryr sig om så mycket. Mm. Men, men det går ju rykten om att det är grafiska designers som har analyserat och enligt deras expertutsagor har sagt att de här modellerna går inte att göra så här snarlika om man inte har importerat assets och traceat eller bara tagit assets och bytt texturer på dem. Vilket känns lite oroväckande då för postis Per som har byggt det här spelet. <laughs> Vad tror ni kommer hända då? Kommer Nintendo sopa på dem? Nej, det tror jag inte. Är de för distinkt olika för att de inte ska sopa på dem? Fan, jag har ju sett Elektabas! Är inte han liksom... Jag för fan. exakt! Det som om de har gjort honom totter och stor bara. typ. Ja, faktiskt. Men han med är är riktigt lik. Ja, exakt. <laughs> exakt. Mm. Nej, men jag vet inte. Det är väl svårt att stoppa det där tåget. Alltså, jag tänker... Det är klart de kan dra en season desist sist, men det här är ju inte ett litet liksom en mega med en klon, utan det här har ju liksom blivit en ganska stor snöboll nu som rullar. Eh, jag vet ja. inte, jag har svårt att se att de kan liksom bara kliva in nu och stänga det här och så har den 6-7 miljoner sålda. Jag vet inte vad det ligger på nu, men det jag är ju en tänk, hit, ju. Ja, men jag tänker mig att de kanske kommer kliva in och tvinga dem att ta bort vissa modeller. Att det skulle kunna vara ett alternativ. Och då är ju min fråga till Postis-Per. Har postis liksom backup-monster redo? För det är svåra i att göra Pokémon-spel, för vi har ju sett många Pokémon-kloner. Det kommer ju det här... Uh, Temtem, heter det det? kommer ju något liknande, uh, likt Pokémon, för något år sedan. Det, det finns ju flera uh, som liksom har försökt samma sak. Men problemet är ju designen på vad det nu är man liksom samlar. Att det är inte så jävla lätt. Hur lätt är det att göra de här uh, urgulliga, unika, fräna Pokémonsen? Och det är väl därför, om nu, allegedly, Postis Per har snott det här av Nintendo, därför de har gjort det, för att det är så jävla svårt att designa det där perfekt. Men jag tänker i dagens med AI och det här, är det inte bara att knäppa ett par bilder på några söta katter och hundar och be dem sammanfoga det med lite skvätt av orange och gult och grönt? Och nu, är klar nu ska vi göra som så att för er som tittar på videovarianten, det går ju att göra det både på Youtube såklart, eftersom det är ett videoformat, men även ni som lyssnar på Spotify kan ju titta på videospelaren. Så nu, nu rekommenderar jag att ni öppnar den, och så tittar ni i den här rutan som brukar vara under mig. Och där kommer jag nu fälla in vad som händer om man skriver ”Kristoffer Hansson utklädd till ett sött, lurvigt monster”. Så kommer ni se att det är inte är så jävla lätt att använda AI. Det är något som jag har ett stort intresse av, men man får arbeta väldigt hårt ens för att få ett sånt här gulligt Hansson-monster, ska du veta. Eh, och det är väl ingen AI? Eller jo, de hade använt lite AI kanske. Jag kommer inte ah, ihåg hur de... det var. Ja, men det har ju varit på tapeten. De har ju hamnat i lite klister med det också, så det är ju en del saker som är lite oroväckande och frågetecken kring det här. Så är det ju helt klart. Mm. Ja, Spännande. Vi lämnade därhän. Det borde egentligen kanske vara något så här långbett oss emellan. Kommer Nintendo få igenom en liten stämning? Kommer de ta uppskyddet för varje enskild Pokémon på allvar? Men vi lämnade hän. Och så hoppar vi istället vidare in och förklara ett koncept. Och det här får väl bli den första och enda gången vi gör det i lång form. För kommande månader så kommer vi ha första avsnittet varje månad. Give or take, det kommer säkert skeka, det skottår och hit och dit, vem vet? Men då kommer vi ha spelat ett och samma spel tillsammans, vi tre i Spelsvin. Eventuellt har vi även fått med oss våran kollega Erik att vara med i podden då. Det är ett litet projekt som vi har. Men hur som helst, vi som är i podden kommer att spela spelat samma spel i en månad och sen så i det avsnittet kommer vi att prata om det. Hur har det varit? Vad tyckte vi? Vad hatar vi? Vad älskar vi? Varför tvingar de mig att spela? Jag vet inte vad de skulle kunna tvinga mig att spela. Jag älskar alla spel. Hatar Ico. Mm. Men... Äh... <laughs> Eh, nej, de får tvinga mig att spela IK också, det kanske är toppen. Vem vet? Men det är liksom temat framåt, och att vi på något sätt ska bli överraskade av vad det är. Vi får inte veta innan, så jag kommer strax att droppa på de här två herrarna vad de kommer spela i en månad. Och då betyder det ju inte att vi ska hardcore-spela. Om Jocke bara vill spela 20 minuter så är han ju Lite av en vekling, men det är hans val. Vi kommer inte liksom hålla varandra ansvarig, men vi bör i alla fall liksom ge er tid så vi kan säga något. Är det något ni vill tillägga på det konceptet eller som ni tycker vi bör ha med? Vi har lite live-redaktionsmöte här. Mm, nej, men det låter väl som en bra, ett bra upplägg. Spännande, är mitt tillägg. Mm. Och vi, kommer, vi har även dragit igång vår Twitch. Vi har inte haft så där fantastiskt mycket sändningar än. Vi har ju haft när Jocke har spelat Palworld World och vi har haft när jag förvirrat har boxat i Creed Rise to Glory. Och nu vill jag bara, innan vi pratar om månadens spel så ska vi prata om månadens Dr. Chris Dybeck. För återigen har jag ju anammat Indiana Jones här hemma. När du streamar, Jocke, är det liksom hur enkelt som helst för dig, är det vardagsmat? Du bara trycker på lite knappar och sen säger är du live on twitch och tutar och kör, eller? Nej, jag trycker på en knapp, ska jag säga. Mm. Härligt! Du behöver liksom inte bygga torn av möbler. Ingen krabba på golvet och sparka in sonosar och, och... Nej. Så här fick jag göra då. Nu ska ni få höra hur Dr. Chris Dybeck gjorde. För det första så spelar jag ju Creed på min Playstation, det är ett VR-spel kopplat till Playstation. Inga konstigheter där, utan jag behöver ju bara ta ut den bilden till min dator som då ska streama till Twitch. Och så filmar jag med den här webcamen som jag har på min dator. Problemet är att jag har en HDMI-sladd som tydligen är säkert Nu håller jag uppe bild cirka 25 cm Och det betyder ju att då behöver jag ha min dator ganska nära där för att ha det här Capture-kortet. Jag behöver även få upp datorn så att den ska kunna liksom filma mig när jag boxar, för att jag rör mig ganska mycket. Och eftersom jag är en man som hittar på lösningar, men kanske inte har så mycket till resurser, så tog jag ett rangligt soffbord, jag tog två stolar, jag tog en skolåda, en sån här brädspelslåda, och sen så tog jag lite gaffatape en förlängningssladd, och sen så byggde jag det där tornet. Det stod väldigt vanskligt. Och så kopplade jag i allt. Och sen skulle jag börja spela in, men då kom det ju ingen bild. Så då tittade jag hur jag hade kopplat. Och när man har ett capture card, du har ett capture card Hansson, det vet jag, för det när vi speedrunnade A Way Out. Hur kopplar du då? För du kopplade exakt till min tv, du har gjort exakt det här, fast inte med någon torn av gaffatejp. Hur kopplade du då din HDMI-sladd för alla oss amatörer? Jag kopplade en HDMI-sladd från din Playstation 5 in mm. i mitt CaptureCard, och sen en HDMI-sladd mm. från CaptureCardet från HDMI-ut in till TVn, och mm. sen en USB-sladd till min laptop. Mm. Och, och den här som går mellan TVn och Capture-kortet, den är ju egentligen överflödig. Den behöver man ju bara ha för att skicka ut en bild till TVn. Hänger jag med rätt då? Då hänger du med rätt, för om, om man vill se ja. vad man spelar in på TVn. Exakt! Så den kan man ju ta bort, och då går det en signal från Playstation in till Capture cardet som sen skickar in det med USB in i datorn. Har jag förstått rätt då? Yes. Låter det som att jag har förstått det här rätt, Jocke? Eh, ja. Mm? När jag kopplar så här, då får jag svart bild på min dator. Då vet jag inte vad jag gör, så jag börjar koppla allt åt alla håll, så jag letar rätt på en till 25 cm lång sladd. Nu lät som jag sa 25 meters sladd, men det var det inte. 25 cm lång sladd. Och så jag den i capture cardet, men jag behöver ju inte se på TVn, så då drar jag den in i hdmi taget på min laptop. Då får jag bild! I OBS! Jag vet inte hur det här funkar, jag gör en jävla rundgång, men då får jag det att funka i alla fall. Men så gör jag när jag streamar. Oortodox. Det jag vill komma runt till, till vänster, så här, när ni ser att Jocke ska streama, då är det mycket möjligt ganska bra kvalitet. När ni ser att jag ska streama, ja, då kan det hända lite vad som helst. Men det kan ju också vara lockande att se om det här tornet rasar, om vi har bild eller vad som än händer. Men jag tänker att även du har en som kommer väl kunna streama något någon gång? Ja, jag har förberett så det ska också bara vara ett knapptryck från min sida. <laughs> <Från min sikt. laughs> det känns lite enklare, så. <laughs> jag trodde att det var så, men det var det ju inte för mig. Jag, Hansson ska komma hem till mig imorgon, han ska få titta på mitt torn och lösa det åt mig. Finns Hur det möjlighet som... att man kan få se en bild på det där? Det låter ju <laughs> fantastiskt. Vi får se om, om jag kan lösa det. Vad heter det. Men Anledningen till att jag ville ta den här rundvandringen i streaming och prata om Twitch-grejen, det är för att jag tänker att det eventuellt kanske kommer vara så att någon av oss streamar då månadens spel. Det skulle ju vara fint om någon gjorde det. Men, då kommer jag ställa lite frågor här inför månadens spel. Vad, är era så här favoritspel? Ni får tänka liksom topp 10, topp 20 om ni vill. Men vad är så här viktigt? Vad finns det för någonting som är kollektivt för dem? Finns det någonting så här utmärkande drag för dem? Och nu fyller jag lite tyst, mm. tyst luft här medan de tänker. Så att ni mm. lyssnar på tystnad när ni lyssnar. Ja, det var ju en jättesvår fråga. Ja, den är bra, den är bra. Jag har liksom inte suttit och dragit massa trådar mellan de här. Jag ska här. hjälpa jag ska hjäl er lite! Mm. Nej men säg, du, du började Nej, säga Nej men något. Alltså jag skulle bara säga lite typ, jag tänker open world, det har jag sett att jag gillar ju. Mm. Alltså där jag får möjlighet liksom att ta mig an, ta mig an en uppgift på olika sätt. Det brukar gå hem hos mig. Smyga också. Äh, även den här, Möjligheten att vara brutalt ond, Alltså onds ondskefullt hemsk har jag också sett är liksom en... En återkommande? Sådär, ja, den är lite skrämmande faktiskt, men ja. Skrämmande. Det är skönt att du blir skrämd i alla fall. Ja, och det är härligt. Det är på något sätt så här grand concept. Vad jag gillar du för, för spel? Men om vi går ner på det så här eh, Finns det något specifikt med karaktärer, med den grafiska designen? Finns det någonting? Behöver det vara ikonisk musik? Ska man kunna nynna dem? De här största spelen. Kan ni nynna era favoritspelsteman? teman? Om jag skulle be dig Jocke, nynna dina topp fem Spelsteman, skulle det gå? Eller är de inte så ikoniska? Mm, Nej, det skulle jag inte. Spännande! Du då Hansson, dina topp fem-spel, skulle du kunna nynna de ikoniska temana från de spelen? Eller är de inte ikoniska? Eh, jag skulle inte heller kunna göra det. Kanske ett, eh, en låt från ett spel, typ. Ja, och vilket då? Vilket spel skulle det vara? Eh, då tänker jag det är 10. Mm. Är det... da Ja, den då, eller? <laughs> var jag på, ja. jag på den. Korrekt. <laughs> Härligt! Och det jag är lite ute efter är sådana saker, för det spelet ni kommer få spela har för mig så otroligt mycket ikoniska låtar. Jag skulle kunna nynna hela soundtracket, tror jag. Men de är väldigt enformiga och... Eh, eh, ett barn av sin tid. Ni hör vart det barkar. Det barkar bakåt i tiden. Jag har även gjort lite forskning kring spel. Inte så att jag ska göra någon jävla avhandling, inte så, men jag har försökt sätta det <laughs> inom en tidsram. Jag har kollat på Spelstudion som fortfarande utvecklar spel. Om vi börjar med den spelstudion så har de en gång i tiden fått en uppgift av den legendariske Miyamoto att skapa en karaktär. Om ni bara får gissa vilken karaktär som Miyamoto kan ha lejt bort som han inte riktigt orkade skapa själv. Vad, vad får ni för bilder då? Jag vill gissa på det spelet jag tror vi ska spela. Ja, det får du göra sen. Du måste gissa karaktär mm. först. Nu försöker du fuska. <laughs> vad Nej, tror ni? Inte. Eh, alltså, gissar jag ju jag... på Kirby. Ja, fast det är ju inte han. Det är ju snubben bakom Smash. Vad fan heter han? Det är han som har gjort Kirby. Det är inte Men säg, har vi några Mia och alternativ Jag vill inte stå här och googla. Liksom. Nej, du får inte googla För du får absolut inte googla här. Nej. Det, det är, kommer från... Han skapades till ett sportspel, den här karaktären. Och han är notorisk för att inte få vara med i Smash. Kommer ni på vem det är då? Ni är så dåligt berest i Miyamotos <laughs> ja. träsk. Det är ju Waluigi som har skapats av den här studion. Den liksom minst fantasifulla av alla i Mario-universumet. Det har ju liksom, det är inte ens ett wordplay på namnet. Wario, okej. Okay. Men Waluigi, det är så lat som, som det går att vara. Men så kan det vara. Eh, och Spelet då är ju gjort av den spelstudion som från början hette någonting med Sonic faktiskt. Undrar om jag kan kan hitta det utan att bli förvirrad. Sonic Software Planning, så hette spelföretaget. Kommer du fortfarande kunna gissa vad det är för spel då Jocke? Ja. Ja, gissa. Vi ska spela Mega Man 3. Nej! <laughs> Bara man är riktigt säker så att man jag säger ja, det kanske är det vi ska spela. Nej, det är det inte. Det här spelet, jag har kollat på dess närmsta konkurrent som kom ut. Dess närmsta konkurrent i samma genre hade en Metacritic som låg mellan 80 till 85 och det spelet var Final Fantasy 5. Det låg på mellan 80 och 85. Det släppte samtidigt. Kan ni då gissa vad det kan vara för spel? Tystnad uh, råder. Uh, får se, 555... Uh, alltså kan det vara ett... Uh, det nej, svårt, jag, tänk, va? jag gissar på Chrono Trigger då. Ja. det känns ju som Nej, det är fel. Vad tror du då Hansson? Tror du något? Uh. Det här är för gammalt för mig. Jag är ju ung, jag vet det. Ja, ja, gud jag. Det här är för gammalt för dig. <laughs> Nej, ni kommer få lite mer ledtrådar då. Jag ska bara bygga upp för det här då. Det här spelet som ni kommer spela, Desmetacritic, är mellan 90 och 95. Så det är extremt väl recenserat. Det är ett gateway-spel som tog allt som var bra med två olika delar av den genre som Sega var sämst på. Ja, ni ska få spela Shining Force som tog allt som var bra med Dragon Quest och Final Fantasy och stoppade ihop det i SRPG-genren, vilket är en genre som har en extremt hög barrier to entry och gjorde det på ett sätt som jag tycker inga spel har lyckats med sedan dess. Eh, SRPGs, är ni berest i dem? Alltså typ Fire Emblem? XCOM kan man väl säga, men XCOM är ju lite mer bara taktiksidan. Är ni berest i något av det? Jag, sneglar, jag gillar ju x mycket och har ju mm. sneglat på de här. Det finns ju en annan serie, jag kommer inte på namnet, där du också har Super Nintendo, vill jag säga, där du har väldigt mycket karaktärer uppemot en 50-60 som du rekryterar och sen liksom... Ja, det vad heter det sudoken? -typ? Ja, ja exakt. det vet jag att jag har tittat åt och varit såhär mm. fan, det här borde jag liksom. Så att, men det är väl det närmsta. Mm. Men du har okay. spelat x i alla fall? Ja, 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 ja. ja. Mm. Och du Hansson då? Har du äh, något såhär i den här genren? Äh, nej, jag har spelat lite x testat det, men mm. jag är aldrig liksom fastnat för dem. Och skillnaden då om man ska bara, Vad? Xcom är mycket mer bara strategi och taktik där du har lite basbyggande som åker ut på uppdrag och gör de här striderna och flyttar runt och, och, och så vidare. Och om vi sedan tar Fire Emblem så är det också väldigt lite liksom story och JRPG, för det händer bara i striderna som cutscenes egentligen. Det är bara senaste three houses som du faktiskt går runt och gör saker och även så har de en tendens att vara lite långsamma, de här spelen. Och jag hoppas ni kommer märka det som var deras mål när de gjorde Shining Force, att det ska gå fort, att det ska hända grejer. Alltså en turn för en karaktär ska ta en sekund. Det ska inte ta längre tid. Och i om vi tar Fire emblem, så alla gör allting på ena sidan, sen trycker man en turn, så är alla på andra sidan, sen trycker man en turn, och så håller man på så där, så det blir mycket downtime. Medan här så är det baserat på agility, så man hoppar mellan vem som har mest agility och så, såklart lite randomizers på det. Och så hoppar man runt eh, på kartan och strider samtidigt som ni har klassisk final fantasy, går runt, pratar med folk i byar. Och likt de här sidoken spelen så ska du ju rekrytera ett shining force. Och du kommer inte... Det är likt Pokémon. Du kommer inte kunna levla upp alla. Du kommer ha ett högkvarter fullt med folk som du kan ta med i Shining Force, men det är bara de du tar med som du levlar upp. Och de har olika... Vad heter det? Yrken. Ni kommer kunna levla upp dem, men sen måste ni fatta ett beslut om ni ska utveckla dem eller inte, och då börjar de om i level och blir lite sämre, men kan bli lite bättre. Ah, magiskt, hörni. <här> eh, jag vill att ni inte kör någon walkthrough, att ni inte googlar utan att ni upplever det, att ni spelar det. Och jag vill sätta upp ett varningens finger. Ni kommer nog inte hitta alla karaktärer som man kan rekrytera. Det gjorde inte jag när jag spelade igenom det och vet inte om jag kommer göra det nu när jag spelar igenom det heller, trots att jag har spelat igenom det här spelet. Det var ju trots allt bra jäkla många år sedan jag gjorde det. Eh, ni kan inte få game over, det är ingen permadeath så ni behöver inte vara oroliga för det, men det finns vissa strider som är fasligt svåra. Och det allra viktigaste jag vill kasta med er, det är att ni ska skriva eran hjältes namn med versal och sen gemener. Det där tycker jag är rörigt, när man inte vet om det ska vara bara versaler eller om man ska skriva med gemener. Det beror på lite hur, hur de har formaterat andras namn i spelet, och det kan störa mig. Har vi några spontana tankar? Nej, jag är taggad. Låt, du sålde in det där. Låt, Kul! Vad säger du då, ja Jag håller med. Jag vet ju att det här är ditt favoritspel, så att... Mm? Det är... Ja, jag tycker det är magiskt. Jag får lite gåshud när jag pratar om det faktiskt. Vart det även så även superöverraskad hur fantastiskt det har recenserats. Det är så här... Nu låter det kanske inte så högt, men det är röstat till det 86 bästa retrospelet genom åren. Det är ändå ganska högt när man tänker på hur många retrospel det finns. Men det recenserar bättre än Final Fantasy 7 när det släpptes 97, eller när det släpptes. Om man bara tänker på, på den lilla kakan. Nu säger jag inte att det är ett bättre spel. Jag kanske tycker det, men jag säger inte att, att ni ska förvänta er att ni tycker det. Eh, det är, också ska ni ta med er, för jag trodde ju när jag spelade det här spelet och sen gick jag över till Fire Emblem, att de hade hämtat inspiration från Fire Emblem, men de är ju väldigt olika. Och tydligen så har de ju hämtat inspiration ifrån då manga, och Disney och det kommer ni känna igen på storyn och Game Arten. Att ja, just det. Det är verkligen Disney och det här. Eh, speciellt Game Arten kanske inte lika mycket story. Det är mer manga. Ja, men Fantastiskt Tony. Vi ska kasta oss in i Shining Force tillsammans och när jag säger det så får jag gå ut igen. Jag vet inte om det syns, men shit. Ja, det gör mig supertaggad. Vi har varje vecka, ett bett tillsammans. I slutet av säsongen så kommer den som har... Äh, men hörni, äh, jag kan inte hålla på och säga det där och sen komma på saker. Jag började så <laughs> bra. Hörde ni vad bra? Snygg All övergång och jag sa det så jävla bra. Men vi har ju för fan en Playstation showcase. Eller vad heter den Hansson? Heter den showcase? State of play. Ja. Ni hör, jag kan inte det. En State of Play! Jag skulle bara vilja så här, Känna av vad ni har för förväntningar. Kommer den vara bättre eller sämre än Xbox Developer Directen, tror ni? Bättre. Bättre? bättre. Ja, du tror också det, Hansson? Kul! Roligt att båda tycker det. Vad är det som får dig, Jocke, att känna så? Jag, jag känner att nu är det dags, nu är det äntligen dags att ge oss det vi har väntat på det är faktiskt Bloodborne till PC. Oj, spännande! Spännande önskemål och förhoppningar. Du då han som är det som får dig att känna att det här kommer vara bättre än direkten vi hade? Jag säger lite så vi kommer få det vi väntat på det är ju någonting från Punch <laughs> det är två! Och vad det här blir bra! För det jag började säga innan de här männen började drömma som om de har druckit meskalin, det var att varje avsnitt så har vi ett bett och det sträcker sig, den här tävlingen, under hela säsongen och i slutet av säsongen så får någon, den som har mest poäng, inte bara någon, utan den som har mest poäng får tvinga de andra två att få spela ett spel. Men då är det inte lika generöst. Då är det ingen 95 på Metacritic, utan då får man välja noll på Metacritic. Jag vet inte om det finns några så dåliga spel, men det ska vi kunna rota fram. Man får tvinga dem att spela vad som helst. Det kan vara läskigt, roligt, erotiskt och så vidare. Vi ligger just nu alla på delad första 1 111 står det. Förra veckan så slog vi vad om hur många behållare med alkohol som skulle vara i release-trailern, eller launch-trailer som det heter. Det är jag som blandar ihop semantiken där på vad trailers heter. För like-dragon infinite wealth. Ni två dundrade på, bägget med friska sju behållare av alkohol, medan jag dundrade på med friska 57 behållare av alkohol, eller något liknande. Ni förstår att när vi når en viss gräns så har jag antingen förlorat eller supervunnit. Jag har, innan vi startade idag, suttit och räknat behållare med alkohol i Like a Dragon Infinite Wealth. Jag misstänker att ni två inte såg trailern som var innan launch-trailern. stämmer mm. det? Nej. Mm. I den trailern så går de omkring i en butik med hyllor efter hyllor med ölburkar. Det här gjorde att jag tänkte att det här har jag som i en liten ask. Mm -hmm. Ni gissade på sju, jag gissade på de låga, 57. Men när jag kollade på launch-trailern så räknade jag till hela två behållare med alkohol. Och då fick jag verkligen spänna mina högögon för att upptäcka dem. Bedrövligt. Men det gör ju att ställningen just nu är två poäng till Jocke, två poäng till Hansson och ett poäng till Dr. Chris Dybeck. Men nästa veckas bett, och nu kan ni börja skriva. För det jag undrar är om vi under den Playstation State of Play, om det nu hette det. Jag har redan glömt bort det. Om vi kommer få en så kallad shadow drop. Jag vet, när ni ser och lyssnar på det här avsnittet så har det redan varit, men vi spelar in det här på en tisdag och det går på en onsdag, så vi vet inte. Kommer det vara en så kallad shadow drop? Det betyder alltså ni kan spela det nu eller direkt efter showen. Kommer det vara någon sådan? Det är en enkel ja eller nej fråga. Dessutom så har ni redan nästan gjort det. Ni får ändra era gissningar om ni vill. Men ni får säga en sån här överraskning som vi inte vet som ni tror eller hoppas kommer vara. Och medan ni skriver det så kommer jag säga att jag självklart kommer få en shadow drop. Inget snack om den saken. Och jag är ledsen Hansson, jag tror också att vi får se Sucker punch. Du kanske ändrar dig, men jag tror också att vi får se Sucker punch nästa spel. Om det nu är Ghost of Tsushima 2 eller något liknande, vad det nu kan vara. Men det är vad jag tror. Vad tror du Jocke? Eh, jag tror nej, inget Shadow Drop, men om det blir någonting som utannonseras så tror jag Ghost of Tsushima 2. Ja, oh, du är med på samma tåg. Och vad säger du då Hansson? Eh, jag säger ja, såklart. Det blir ett Shadow Drop. Mm. Eh, och också att det är ett spel, men det är inte Ghost of Tsushima. det är ett nytt Infamous. Åh, oh, spännande och roligt! Och hörni, med de orden så samplar vi lite grisar. <laughs>